äntligen framme. Och både planet och bussen och allt var typ försenat. Så ungefär 2-3 timmar senare är jag framme. Wow. Men ja. Genom denna dörren går man in. Och här har vi spis och lite luckor och bänkar och så. Och sen här ställer vi allting på papperskorg. Rakt fram har vi ett bord. Här till man så försöker jag tortilla chips. Det blir också rätt. Här har vi en extra säng. En extra säng. Här ska Marcus göra våra garderober. Eller våra garderob. Just nu är det ingenting här inne. Bara galgar. Går man ut här. Balkong. Utsikten. Egentligen så skulle vi bort på, vad var det? Alltså ett rum där nere. Men som pappa spelat foten så kom han. Som stod i receptionen. Ja. Och han bara, hej, do you want the room upstairs? Och vi bara, yes. Tortilla chips! Sen om man går utåt. Så har vi ett toalettrum här inne. Med dusch och toalett och så. Och det är mamma och pappa. Och sen har de det i sitt rum här inne. Två sängar. Och det ska dra. Och lite så. Och ni undrar varför jag hostade så satt jag till och kittade i halsen. Och här inne så ska Marcus och jag sova då. Här ska jag sova. Och här ska han sova. Och vi har faktiskt också eget toalettrum, fast med badkar istället för duff. Här. Och jag tror vi kan komma ut till balkongen om vi går här. Japp, det kunde vi. Och så här har vi vårt fönster och vår utsikt. Men, jag tror, vi skulle ju som sagt bo där nere. Men eftersom vi inte gör det så fick vi den här utsikten, eller när vi öppnade den. Polen direkt. Nu ska jag ut och bara. Ska du ha den här? Marcus har redan doppat sig. Det har inte jag. Det här är årets första dopp. Jag ska klara det. Nu ska jag veta att det är svinkallt för det är molnigt. Polen är inte uppvärmd eller någonting. Och jag är badkruka. Det var varmare förut. Det blir säkert varmt imorgon, hoppas vi på. Nu kör vi. Shit alltså. Nu. Nej, nu fryser jag. Hejdå. Okej, vänta, jag skojar bara. Hejdå Marcus. Nu är vi framme på stranden. Ja, här ska vi bada. Några dagar, fast inte ikväll då. Men vi skulle kolla hur man kom ut. Marcus. Här är vattnet. Det är rätt genomskinligt va? Är det kallt? Nej, nu är det inte sant. Det var inte jättevarmt, det var inte jättevarmt. Det var kallt. Hej Marcus! Nu är vi på stranden här. Ungefär 2,5 timmar att köra hit. Fast egentligen tar det bara 1,5 timme, men vi hittar inte. Det är vi på resa. Hittar man inte.